än att ha kommit hem från det som är deciderat psykiska turen jag någonsin har varit på när det kommer till fiske. Egentligen när det kommer till ting generellt. Jag har varit så heldig. Det har, egentligen inte gått helt upp för mig än. Jag är nästan lite i chock. Fangsten har jag inte turt att håpa på den för jag har packat säcken och drog igen. Så nu ska jag skruva tiden tillbaka igen 30-31 timmar. Och ska hela filmen tala för sig. För jag är tom för ord. Ja, meget pen. Her snakker vi. Ja! Yes! Yes! Ny pers på øret. Det må det være. Jag kanske skönner något annat. Meget fart i den her. Helt enormt fin. Det er pers. Herregud. Jeg mistet nettopp en på lan. Nå ser jeg mellom lan og 2 kilo. 5 kast til. Jeg bare tar av seg hatten. 5 kast til. Så sitter det igjen. Han må være over 2,5 kilo. Å, jævlig for et best. Så vi ser. Se på han. Eller hun. Se på hun. Og vekten. Yes! Oh! Oh! Det, oh! Jeg
klarer ikke å beskrive hvor deilig det er. Se vidden.